på er och välkomna till ännu ett avsnitt av Kaffe med spaning. Det lilla programmet där vi pratar om film och framtidsspaningar under tiden du tar en kafferast. Jag heter Susanne Lundberg Ottosson och jag arbetar som produktionsrådgivare och produktionskoordinator på Film i Väst. Det betyder i kortet lite grann att jag har mitt fokus på inspelningsdelen och postproduktionen på våra samproduktioner. Idag ska ni få träffa Alex Hansson på Haymaker och Torbjörn Olsson på Gallimimus. Och det är två riktiga VFX-proffs. VFX, för er som inte vet vad det är, det betyder visual effects. Det betyder alla typer av effekter och annat som man skapar i datorn efter inspelningen. För att de kan vara för dyra eller för farliga eller rent av omöjliga att göra under själva inspelningen. Som det där, till exempel. Men idag ska vi prata med Alex och Torbjörn om virtual production. Och sen ska vi titta lite grann på vad de gör på vår samproduktion Utvandrarna. Så häng med mig! Hallå Alex! Hallå där! Hej! Välkomna till Haymakers nya nästan färdiga lokaler. Aj, vad roligt! Ja! Åh, det måste vi få se. Jag ska ge dig en liten rundtur här. Och här bakom är du tyvärr tvungen att sluta filma. Och det är sekretess på hemliga grejer. Ah, här sitter ju Torbjörn. Här sitter han. Hallå. Kom du ifrån? Har du satt på kaffe nu då? För vi har ju fika med oss. Oj. På vägen hit idag till er så berättade jag lite kortfattat vad VFX var. Kan ni lika kortfattat berätta vad virtual production är för något? Ja, virtual production är ju där man sammanflätar traditionell filmning med ett annat element. Dagens betydelse så är det ju med den digitala elementen som man tänker på. Men det har ju också funnits i filmproduktion säkert tillbaka till 50-talet där man använde sig av backproduction som de gamla Bond-filmerna och så här. Så men det har som sagt förändrats ganska mycket till dagsläget. Mm. Alltså virtual production är ju också ett väldigt brett begrepp. Det är ju inte bara det som händer när man filmar utan virtual production kan man ju använda i övriga produktionen. Innan man filmar till exempel att vända och vrida på problem innan man står på inspelning. Att man virtualiserar en situation till exempel. Som lite storyboarding nästan? Man kan använda det som storyboarding eller som bara för att visualisera saker och ting som inte finns. Mm. Behöver inte vara i storyboard utan det kan vara en hel miljö som man kan vända och vrida på och titta på. Mm. Vad är det mest extrema man har använt det här till då? Finns det något bra exempel på? Jag tror det mest extrema är det som de flesta känner igen, vilket är Mandalorian. Där man verkligen tog det nya steget. Så. Där man löser allting i kameran och du kan till och med flytta runt med kameran och det fortfarande rör sig rätt parallaxmässigt och så där, i bakgrunden. Så det är ju det mest extrema. Där man i princip har också då tvingats göra filmen innan man filmar. Så allting är planerat mer, ner på detaljnivå. Liksom. Så vad kommer du med på vad det gäller det mest extrema? Nej men alltså det är ju den riktningen att filma av en miljö som inte existerar i verkligheten. Men ändå på filmen ser ut som att man befinner sig. Det är ju det som Alex pratar om. Men sen det här så andra som jag pratar om med att visualisera och sånt. Det används ju också extremt. Men det får man ju inte se resultat av på samma sätt som i Mandalorian då, när bakgrunden är det man ser i den färdiga produkten. Men om man tänker här i Sverige, om jag är svensk producent, kommer jag ha någon användning? Har jag råd att använda virtual production? Alltså du om man använder det i sätt i form av att hur man ska till exempel frame en bild, om man ska lägga in en digital karaktär eller sådär i bilden, då kan man ju snarare tjäna pengar på det. Att nyttja det rätt på inspelningsplats för du vet att platen du skjuter kommer gå att använda på rätt sätt sen i efterproduktionen. Men däremot att gå in i hela den här Mandalorian-tänket där du faktiskt måste ha lika mycket pengar på att göra förproduktionen som du sen har på själva produktionen. Det är lite svårt att se i dagsläget i alla fall. Men de svenska budgeterna vi har. Korrekt. Ja. Vi pratade lite om Mandalorian innan. Kommer det bli så att vi kan göra den typen av filmer här i Sverige? Och i så fall hur lång tid in i framtiden pratar vi om då? Just en så massiv produktion som Mandalorian ligger nog ganska långt in i framtiden. Med allt vad det krävs. Men däremot användandet av det som backprojection för bilscener. Och slippa nyttja bluescreen och sådär. Och få naturliga reflektioner på det.
ser vi som en rejäl tillfälle att kunna nyttja redan idag. Mm. Absolut. Ja, helt klart. Alltså, möjligheten att välja det framför att ha en bluescreen som ska efterarbetas, det är ju, det finns ju alla möjligheter att använda det. Men det är ju ganska stort steg att gå ifrån att man har en utkik i en bil eller att man har en utkik från ett konferensrum där man behöver lägga in någonting utanför, till att man ska ha en liten del byggd i en scen med hela miljön runt omkring som de gjorde i Mandalorian. Det är ju, det är två helt olika saker och samma sak. Mm. Så jag tror snarare att det är just det där som att ersätta bluescreens i stora scener, alltså i långa scener. Mm. Det tror jag vi redan idag skulle kunna tjäna mycket på. Och jag tror att resultatet skulle bli mycket bättre också än bluescreens med allt vad reflektioner och ljussättning och så. Och det kan vi göra redan nu i princip med den teknik som finns. Det skulle vi kunna göra. Mm. Men det är ju alltid en kostnadsfråga med tillgången på skärmar och miljöer och sånt. Från produktion till produktion. Men vilken typ av möjligheter finns nu då i framtiden? Är det, kan man göra lite statister på det här sättet? Eller hur jobbar vi med det? Det är kul att du säger det. Vi har nischat in oss lite på det med digitala statister. Och just du var inne på det. Hur går man vidare från analogt till den biten? Så nu när vi har sytt upp våra kläder digitalt till våra digitala statister som vi har haft inne experthjälp av, sömmerskor och sådär. Så att, man måste ju ändå göra det på det sättet som det borde vara gjort, så att säga, när man gör det i datorn. Så att i allra högsta grad kommer vi behöva alla de avdelningarna fortfarande. Men nu är jag jättenyfiken, för ni sitter och jobbar med någonting just nu på vår samproduktion med Utvandrarna. Jag vet att det var någonting med någon tågstation, kan ni inte berätta om den och visa lite grann? Jo, men när familjen väl kommer till Amerika så ska de transportera sig ifrån New Yorks hamn där de kliver i land, och då åker de tåg. Inspelningen av tågstationen, den gjorde vi i Sverige. Så uppgiften var ju, hur bygger man om en gammal museetågstation i Alingsås till att se ut som en amerikansk tågstation 1850. Så att det jag gjorde var att tillsammans med produktionen göra en liten reaktur på den här museetågstationen och dokumenterade den med hjälp av olika tekniker. Alex hjälpte mig här med att flyga drönare och ställa upp en LIDAR-utrustning som är i princip en avancerad avståndsmätare. Med hjälp av de här teknikerna kunde vi göra en virtuell version av tågstationen som den ser ut innan scenografi har varit där. Och med hjälp av den här då så kunde vi testa lite hur perrongen skulle kunna stå vid en byggnad och hur stor blir den här statistinsatsen. Hur mycket täcker 100 statister? Hur mycket täcker 200 statister? Vi kunde också undersöka var någonstans kameran skulle vara någonstans och hur vi skulle röra oss genom perrongen och var tåget skulle stå någonstans. Och vi kunde också titta hur utsikten skulle kunna vara från perrongen i olika riktningar. Med hjälp av det då så skulle vi sen så småningom bygga den här på riktigt och vara där och filma den här scenen. Och när vi väl gjorde det och filmade scenen så gjorde vi om samma övning en gång till. Men den här gången så virtualiserade vi och digitaliserade hela tågperrongen när scenografin var färdig. Och med hjälp av det innebär att vi kan gå tillbaka till den här perrongen och återskapa den efter att inspelningen är färdig och att bygget är rivet. Och då har vi den och kan återkomma till den när som helst. Till skillnad från en vanlig produktion. Ja, det är kört. Då är det kört. Mm. Om vi avslutar med en liten framtidsspaning här nu då. Hur kommer det se ut om 5 år någonting? Kommer det finnas kvar scenografer till exempel? Och ser ni några andra utvecklingsmöjligheter för det här? Ja, 5 år i den här branschen är ju en väldigt lång tid. Så exakt hur det ser ut om 5 år är svårt att säga om. Men vissa yrkesroller kommer nog ändras, tror jag. Alltså man kommer behöva jobba med nya verktyg och så. Jag tror inte att vi kanske inte kommer att bli av med vissa yrkesroller, som scenograf till exempel. Bara det att vi kanske måste jobba på ett lite annorlunda sätt. Vi har ju
Ett exempel, när jag jobbade på Veta så hade vi människor som gick från Veta Workshop som byggde modeller och målade fysiska modeller som helt enkelt bytte avdelning. Som istället för att måla en fysisk modell satte sig framför datorn och använde samma tekniker för att få modellerna målade på det sättet fast i datorn. Det är Weta Digital. Så det är lite mer så, tror jag, man kanske kan se det framöver just när det gäller virtual production. Tack snälla ni för att vi fick komma och hälsa på. Det har varit jätteintressant och jag ser verkligen fram emot att se utvandrarna och hålla koll på vad ni har gjort där. Tack snälla. Tack själv. Det är kul att ha dig. Tack, tack. Nu kommer vi göra ett litet uppehåll, men vi är tillbaka efter sommaren igen. Så ha en riktigt fin sommar, sola och bada. Hej!